Hej allihopa! Nu är Dogget tillbaks med en ny video. Och förlåt om det där. Det var bara för att jag ryckte till lite. Alltså när jag ska röra mig nu. Idag ska jag visa hur glitchat här. Om folk inte tror på mig på skolan. Ska de få se det nu i den här videon. Då kör vi yes. Yes. Så kör man bak. Men det kan ta lång tid här guys. Kör man bak. Man behöver inte göra så. Men man kan göra så. Sen tar man bort den svampen. Och sen ska man åka här guys. På något himla, på någon jäkla vänster. Som ni ser guys så är det inte så himla lätt. För då får lampljusen där uppe. Det är lite stört med det. Det får funka ändå. Som ni ser guys så är det inte så himla lätt. Men jag har lyckats med det 3 gånger. Ni såg i förra videon. Att jag lyckades. Och det var jättesvårt var det. Så ni såg att jag var där nere. Varför går det inte guys? Irriterande man blir. Jag ger mig inte, jag ska. Alltså, om det inte funkar blir jag irriterad. Why is not funk? Diddy Kong, woohoo! Apan Diddy Kong. Why? Det var inte jävla lätt guys det här. Guys, det här är jättesvårt som ni ser. Nu kanske jag tjatar om hur mycket jag ska försöka koncentrera mig nu. Där. Nej. Där. Nära guys, jättenära. Alltså vad fan, vad är det här för skit? Jag vill inte ge upp. Jag vill inte guys. Jag ska tydligen utöva den på något jäkla vänster. Men det är inte så lätt. Om någon kommer säga att jag är dålig, kommentera inte det, det är respektlöst. Kommentera att jag är dålig, det är respektlöst. Jag har sagt att jag är dålig. Jag är lite snorig guys som ni undrar. Där. Där ska man backa ner. Nästan guys. Vi kör 8 minuters video och sen ger jag mig sen. Eller tills som andra kommer hem. Tills min bror och pappa kommer hem. För jag är ensam hemma. Ja. Typiskt. So close. 8 minuter tills de kommer hem. Så ska jag avsluta videon med att de kommer. Där. Guys, det börjar bli väldigt irriterande. Jag ska klara det här. Jag vill fixa, jag kan bevisa att det går. Så man ska se nätet så åker den på den där. Och det är inte så jävla lätt. Om någon undrar varför håller du på så, det är så man ska göra när man sitter och spelar Mario Kart Wii, om man vill åka ner hit. Det här funkade verkligen bättre av viss. Det här var det sämsta jag har varit med om, det verkar inte funka idag. Något som jag gör fel. Guys, det är så nära, det är så nära nu. Så.
Nästan, guys. Nästan. Guys, det här, förstår ni, det är inte himla lätt. Nu har jag sagt så många gånger jag borde sluta tjata. Men jag ska klara det. Mm. Sådär, nu måste... Nu den där på något jävla vänster. Nu guys, såg ni? Nu är jag nere. Det är kul att åka här nere, guys. Åka under. Har lyckats igen. Wow, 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 wow. Guys, det är inte ljug. Om någon tror det, så har den fel. Det funkar. Som ni såg så funkar det. Jag och min bror har försökt flera gånger, men aldrig lyckats. Men nu har vi lyckats. Det är bara really hard trick. Så kommer jag säkert ramla ner bara för... Det är så här så roligt. Guys, jag önskar att ni kunde också klara det här tricket. Det kan ni kommentera om ni har gjort. För nu är jag där nere. Woho! Det är så kul att köra här, guys. Weehee, som du kommer säga. Det är weehee. Var försiktig så jag inte ramlar ner. Jag tänker inte ramla ner. Fan, kan man... Man kör ju i luften. Går det att köra i luften? Ser ni guys? Det funkar. Här kommer man bara ner. Ja, men då visar det här guys. Att det går att komma hit. Då hörs vi i nästa video. Gilla, kommentera. Renumerera och kommentera om jag ska fortsätta bli så här. Ja. Så hörs vi i nästa video. Hej då guys. Ha det bra. Hej då.